Hej! Mitt namn är Torbjörn och jag är verksamhetsutvecklare i Stockholm. Men framförallt så är jag din personliga guide till en fantastisk afton på Guldgamet 2015. I inte en, inte två, inte fyra, utan tre olika delar så ska jag guida er i mina bästa tips till en så ljuvlig afton som möjligt. Ja, kan vi rulla ingen? Torbjörns tips för en fantastisk afton. Del 1. Snickelisnacket. Ni är ju endast två från varje elevkår och kanske är det här ditt första elevkårsarrangemang. Kanske kommer detta också vara din första middag på ett elevkårsarrangemang. Då är det här ett gyllene tillfälle att imponera på andra elevkårer. Scenariot kommer vara så här. Ni kommer sitta vid ett bord med bara främlingar från andra elevkårer. Nu gäller det att snacka snyggt och imponerande för att ge ett gott intryck till de andra elevkårsaktiva. Så för att imponera, varför inte ta med formalia språket till middagen? Första steget, se och lär. Ärade middagsdelegater, mitt namn är Torbjörn och jag yrkar på att vi endast tar en minut talartid för att slippa långa utlägg om vem som hade den bästa elsparksfesten. Så jag frågar nu, middagsbordet, kan vi fastställa talartiden till en minut, ropar jag nu. Ja. Någon däremot? Men vad härligt hörni, då har jag alltså fastställt talartiden till en minut. Jag tycker ändå att det går ganska bra det här. Så nu har vi alltså förhindrat långa utlägg om vem som hade den bästa insparksfesten. Men nu till steg två. Scenariot kommer vara så här. Första tuggan är tagen. Och nu kommer första utlåtandet om hur maten smakade. Var redo på debatt! Då ska vi se här. Det är ju jättegott! Gud vad äckligt. Vad är det här för någonting? Det måste vara någon gratäng eller någonting. Nej, usch vad äckligt. Jag ryser vad äckligt. Fyllig. Nej, det var inte alls fylligt. Det var ofylligt. Krämig. Nej, det var inte alls krämigt. Det var okrämig. Magnifik. Äckligt. Det var jättegott. Äckligt. Gott. Jag har rätt och du har fel. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Oj, nu har debatten alltså eskalerat här. Kommer ingen vart. Det bara är ord mot ord. Någon som gillar maten och som inte gillar maten. Varför då inte dra in en klassisk ordningsfråga? Sträck i debatten. Gott. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Äckligt. Gott. Sträck i debatten. Ja, jag tyckte i alla fall att den inte var god. Så där ja. Mer hinner inte gå igenom just nu. Vi ses i nästa paus.